Jag har fyllt 80 år. Jag fyller ju alltså 26 december. Så jag missade ju konstant födelsedagspresenter. Nu tänkte jag, när jag fyller 80 och ett halvt, då tänkte jag, ska jag ha en sommarfest för en gångs skull. Hans är inte ett dugg involverad i den här festen. Han är bara mot den. Jag har förstått vad som rör sig i din skalle. Jag har inte kunnat undgå mig. Jag vet hur han är. Han säger, nej men gör inte så stort utav allting. Nej men bjud inte så mycket människor. Så har jag hört att man måste ju ha såna här utomhustoaletter som heter bajamaja. Bajamajor. Vart ringer man för att få en bajamaja? Ja, då ringer man. Man går in och googlar på bajamaja. Hasse får googla. Hans Wahlgren tar hand om detta. Ja, ja. Skitjobbet får man ju. Ja. Check. Det blir bra. I så fall får vi sätta upp en skylt där att använd inte mer än 50 cm toalettpapper. Okej. Okay. För annars blir det väldigt många rullar där med 150 människor. Han vill nog helst inte höra så mycket. Det är 1000 saker här. Och Hasse ansvarar för två bajamajer. Det blir roligt med fest. Ja. Jätteskoj. Det jag tänkte på bara att jag vill komma härifrån så hårt som möjligt. Får jag gå nu? Jag tänkte börja planera lite för min 90-årsfest. Ja, det tycker jag.